έχουν Ναι, εδώ δεν το έχω fetch heal. πια Σύστα έχουν Slade. ένα fetch heal. Όχι πια Slade. Μπράβο, Αϊ, αϊ, δεν αϊ. είναι η Ασλή, τα φέρνει μόνο. Με, ει, οι μόνο σπάσκελ έχουν double shield. Σπάσκελ ρίτα μου, ρίτα μου, ρίτα μου, ρίτα μου, Βενεζουέλα. Βενεζουέλα. Για με νέντε μου δείχνει μόνο βέκιο. Τσέκα takeover, τσέκα takeover. Μου δείχνει μόνο βέκιο, βιόρ είναι και quit. Τσέκα takeover. Ω, ναι, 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 ναι. Φέρε και άδεμι Zuniga. Devin, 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 Devin. Zuniga. Για λότα, για λότα. Μία Λάραν σου είτε μισ τσάμ. Devin, du måste fixa en cam. Jag har en kort. Devin, du måste fixa en cam. Nej, inte hon är svart. Så man kan se när du rör åt den. Devin, zooma. Alltså, blå hår. Jag ska inte ut, det var inte många svarta. Jag cuttar, jag cuttar. Jag divar, jag divar, jag divar in, jag divar. Vad är slipstream? Dive, dive. Det finns inte det här. Nej, men vad är det för något? Vi ser bilen framför dig. Ja. Om du går bakom den, du får så fort. Man bumpar mig. Gå och kör då. Det är det där. Men alltså, det är väl... Jag är rätt säker på att det är bilen framför dig såhär obstructar wind resistance. Ja, och så, ja, så du tar inte så du, mycket, du vet har det. Inte wind resistance. Exakt, du tar inte, vet du, så mycket, vet du. Vad heter det? Vad var det? Surface area av vind. Ja, din surface area nöter inte lika mycket vind. Exakt. För bilen framför dig tar all vind. Alltså. Ja, det. Jag kommer göra så där fast med matte sen. Checka takeover. Jag älskar den här delen. Ta. Jag vet inte, jag kör förbi lite. Men det är så bror. Man blockar dig. Man blockar sönder dig. Kör! Gå sida. Ta in sidan. Gå kör, oh my days. Nej, jag skiter, jag tar tillbaka, kolla, checka, jag tar tillbaka, jag svär på allt. Jag är samma sak. Arena, jag är samma sak. Nej, här, jag vinner. Var det Magnusen? Var det Magnusen? De här bottarna vet hur man kör. Hur är du inte för Hamilton? Vem är Hamilton? Eller Ricardio. Ricciardo. Eller, jag skiter i han lägger dive, jag kommer dive in i tre play, jag kommer dive in i tre. Oh, right. Oh, det är samma CV. Samma CV. Nice. Oh shit, Devin, du fick en boost, bror. Jag divade sönder. Oh, Devin, du före Hamilton. Ja, vad kan du lupa han? Devin,